Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag är babblarna ute och ska bada. Här har vi Diddy, Ododo, Dada, Bobo, Bibi och Babba. Och här ska de bada bland alla bollar i poolen. Då är det väl dags att hoppa i poolen då, babblarna. Diddy, du är först. Diddy. Då är det din tur, Dodo. Dodo. Och Dada, nu ska du få hoppa i. Da. Bobo, då är det din tur. Bobo. Nu är det dags för dig, Bibi. Bibi. Och så är det bara Babba kvar. Hoppa i du också. Ba. Okej, nu ska vi se om vi kan fånga upp babblarna i den här hoven. Det gäller bara att hitta dem först. För de har gömt sig bland alla bollar. Där är någonting. Då ska vi se. Blå bollar. Gröna bollar. Och rosa bollar. Oj! Titta! Diddy var här i. Diddy. Okej, då tar vi den rosa hoven. Och där var någonting. Rosa bollar. Gröna bollar. Blå bollar. En gul boll. Och ännu mer gröna bollar. Och här var något. Det var ju Babba. Ba. Okej, då tar vi den blå hoven och där ser jag någonting. Yes, då ska vi se vem är här i. Blå bollar. Rosa bollar. Massa gröna bollar. Oj, vad många. Gula bollar. Och vad är det här? Nej men, en orange apelsin. Vad gjorde den här? Och vem är det här då? Nej men, det var ju Dodo. Dodo. Okej, då tar vi den rosa hoven. Finns det någon babbel? Där fanns någonting. Vem har jag fått i hoven tror ni? Blå bollar. Och en till blå boll. En gul boll. Och vem är det här? Jo men det var ju Bobo. Bobo. Då tar vi den blå hoven. Och ser om vi hittar någon mer. Där var någonting. Gröna bollar. En gul boll. Rosa boll. Och blå boll. Nej men, Dada var i hoven. Da. Okej, då tar vi den rosa hoven. Och vi är på jakt efter en till. Nu ska vi se vem som är här i. Rosa bollar. En grön boll. Gula bollar. Och en blå boll. Men oj, det var tomt. Den smet. Nu ska vi se, där var någonting. Blå bollar. Rosa bollar. Gula bollar. Och massor med gröna bollar. Och där är någonting i botten. Nej men det var ju Bibi. Vad busig den var. Bibi. Okej,
Okej, Babba verkar hittat en båt och är sugen på att åka lite båt i poolen. Ja, då sätter vi ner Babba här. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Och Dadda. Da, da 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 da. Och Diddy. Di-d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 i. Och Bibi. Bibi-bibi-bibi. Hoppsan. Ja, Bibi, du får väl ligga ner. Du är så lång. Så. Och Bobo. Nej, men kör inte iväg. Alla inte igen. Och Dodo. Dodo. Nu kan ni få åka lite. Ni behöver nog lite fart. Säger ni? Vill ni hoppa i och bada lite igen? Da, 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 da. Hoppsan. Do, do, do. Oj, oj, oj. Bo, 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 bo. Vilket hopp. Oj, vad högt det blev. Ba, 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 ba. Wow, vad snyggt. Bi-bi-bi-bi-bi. Wee! Häftigt. Okej, då ska ni få åka lite karusell när ni ligger här i. Nu ska jag snurra runt här med hoven så ni snurrar omkring i poolen. Di-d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 i. Do, do, do. Hoppsan. Da, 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 da. Bi-bi-bi-bi-bi. Bo-bo-bo-bo-bo-bo-bo. Ba. Okej, nu verkar det som att babblarna ska hoppa på en trampolin. Och det är ju Bibi som är först. Bibi, Bibi, Bibi. Oj! Vilket hopp! Okej, här kommer Dadda. Da, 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 da. Woho! Och här kommer Babba. Och ser så sugen ut på att hoppa. Ba, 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 ba. Oj, vilken bra dykning. Ja, Diddy. Diddy. Och vilken volt. Wow, vilket hopp! Här kommer Dodo. Do, Dodo. Oj, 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 vad högt det blev! Bollarna bara flyger när Dodo hoppar i. Och här kommer Bobo. Bobo, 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 Bobo.
Oj, oj, oj! Vilken val! Hej då babblarna! Då får ni bada hela dagen i poolen. Så ses vi en annan dag.